det börjar dra ihop sig nu. Har vi snart hunnit halvvägs på de här 6 melodierna som ska iväg ut i eten. Melodi? Ja, vilken tror ni det är? Nummer 5. Bang, en explosion. Musik Bertil Eng, text Monica Forsberg. Arrangör Vidar Alsterberg. Och artisten Håkon Pedersen. Vi fick se Håkon löpa på Hästhagens idrottsplats förut här i presentationen tidigare av det. Är du idrottsintresserad? Hockey, om man tittar på tv. Hockey om det är på tv? Ja. Och då satt du uppe i natt då, eller? Ja, en stund. Och såg det sorgliga. Jag tycker inte det är så sorgligt. Jag tycker det är fint att ha chansen att ta några medaljer. Ryssarna är svåra. Ja. Håkon Pedersen, det sägs att du kommer från Norge. Ja, det stämmer. Kommer ifrån Horten, en 10 mil söder om Oslo. Då må vi ta det på norsk då. 10 mil söder om Oslo, ja. Kämpefint. Det är nämligen så att det finns ju en del som tjuvtittar på det här programmet i Norge också. Och i Danmark förresten, för att vi sände nästan parallellt den danska melodifestivalen med Jørn De Mylius som programledare. Den har, jag tror nästan den är klar redan nu. Ja, vi får se hur det går. Håkon, din framtid här i Sverige kommer att handla om musik, förstår jag. I vad form? Sångare eller? Ja, det blir det. Jag vet, du producerar lite grann också. Ja, lite smått. Ja. Ja, du är inte så där lastgammal ännu. Nej. Nej, vi ska göra dig lite äldre nu, för du ska få sjunga. Nämligen den melodi som alltså har gått vidare här i tävlingen. Det gäller då melodi nummer 5 som heter Bang, en explosion. Musik Bertil Eng, text Monica Forsberg. Och arrangemanget här nu, det kommer att vara av Vidar Alsterberg. Varsågoda, melodi nummer 5, Bang, en explosion. Jag tar bara en chans om det kan ge mig någon vinst. Och här kommer du och utan att jag vet det. Och från ingenstans just när jag anat mig. Nej, vet du vad, jag har ingen lust att gå ut nu. Det spelar ingen roll vad du hittar på. Ta det lugnt, jag fattar egna beslut.
Det var Håkon Pedersen som framförde melodi nummer 5, Bang en explosion. Musik Bertil Eng, text Monica Forsberg. Ja, nu utlämnade vi den här bang-explosionen som vi hade i första avdelningen. Vi gör lite annorlunda, för det här, det går på lite slaka linor. Det kan väl vara kul och spännande.